Ben solo Final Blues. Ora Io fammi solo. vedere se si fa. Oh. Survival. Your ghost has limited power. Survive at all costs. Okay, the what the fuck? Hacker. Oh. You're out of lives. Fight on, just the same. Fan, vad snabbt gick. Vad hände? Hackar. Jag spanar. Är det fusk eller? Ja, ja. Vi spanar in när han är på oss. Då har han shotgun alltså. Ja, men skämtar du? Ja. Your team's out of lives. Fan vad tråkigt. Been knocked out. Your opponent's got the better. Hur reportar man? Du klickar på hans namn och sen hög. Så håller man. Report. Cheating hacking. Jag vill skrika om det. Men nu reportar allihopa för de är ju med på det. Så att han är ett fuskkonto så. Your enemies have bested you. This time. Opponent has match point. Meaningless. Fight on. Three lives left. Radar. You're out of lives. Fight on, just the same. Jag fattar vad jag säger för det. Ja, det gör man. Det är inte därför hon nog inte kan dra tillbaka trial sen. Tänk om det händer en light pass map. Det är inte jävla skoj om man sitter där, ja. Så vi torskar poäng för att få gå av där. Ja. Wow. Fett, va? The best thing about being a guardian is you're never truly beaten. Jag måste spara i filmklipp.